Så vad fan var det som hände? Det var som att det där var så sjukt mäktigt. Nu ska jag hitta Guinness, tänkte jag. Jag var ju deras fund manager i ett tag där, så jag har varit i Dublin rätt mycket. Varit dit och presenterat så kvartalsrapporter och sånt. Men jag tänkte det kan vara kul att se. Jag vet inte om jag orkar gå den här touren, det verkar jävligt turistigt. Jag tror jag lägger lite tid på att knata runt här, ser resten av stan här istället. Jag har gått runt ett tag nu, det är fan ingen folk alltså. Jag tror kanske jag kommer lite för tidigt, den är bara typ 10 kanske. Men jag kommer bara 9 ungefär. Så att det tror jag... Jag vet fan alltså, det är trevligt att vara i en stad, men jag är inte så jävla förtjust i storstäder om jag ska vara ärlig. Nej, jag tror jag åker vidare söderut. Jag är fortfarande på väg tillbaka till bilen, men jag börjar fan komma ihåg vad jag gillar med Dublin. Jävligt trevliga små, liksom, kolla på den här gatan till exempel. Som bara, allt är som så annorlunda överallt. Det är som inte uniformt. Fan, synd att jag kom så jävla tidigt. Fan, jag fel där. Nu är jag i Kilkenny. Det är helt dyr i huvudet att köra den här bilen alltså. Köra på vänster sida är fan... Alltså, dels vänster sida och så sen att det är manual. Växellåda. Jävligt fint ställe. Det måste vara rätt jobbigt att bo här. Det är så sjukt mycket bilar och turister. Folk och framförallt bilar. Helvete så mycket turister. Som vanligt jag som är dåligt förberedd. Det är inte riktigt min grej. World War I Memorial. Det låter bra. Okej, det var ingen annan jag som var intresserad av World War I Memorial. Jag vet inte riktigt varför jag gillar sånt här, men jag tycker fan det här är mycket bättre än att vara där inne i de där pittoreska små gatorna. Okej, jag inte vilse lite grann. Jag bort och ställde bilen. Men jag hoppas inte resten av ställena som jag tänkte dra på är så här extremt turistiga. Så jag kan ju förstå varför. Det är jävligt pittoreskt. Okej, då ska jag hitta bilen. Okej, det här ser så jävligt nice. Jävligt snyggt. Hoppas det ser lika bra ut på video som det gör i verkligheten. Det här var väl visserligen fint, men naturen där borta var mycket finare. Okej, jävligt nice ställe det här. Ser fram emot imorgon. Här ska vi idag, första natten. Subway. Jag är helt slut. Den gröna ön. Kan man ju förstå. Man ser det här. Okej, det här börjar bra. Det här var ett jävligt trevligt ställe. Mäktigt som fan. Jag har även hittat en lösning på det här med turisterna, tror jag. Det är att vara ute tidigt. Okej, jag tror att det bästa av den här lilla svängen de rekommenderade är över. Det var jävligt nice. Det är ungefär som att vara ute och åka slalom när man var liten. Folk tog med sig lite så här fika, så kör man runt lite, sen stannar man, tar det lugnt. Åker lite,
stanna och fika lite. När turisten börjar dyka upp igen. Men om någon anledning störde mig väldigt mycket mindre idag. Kanske bara var helt slut igår. Nu är jag i Limerick. Jag hade tänkt hinna till någon som heter Milk Market. Jag hann filma lite grann där inne när de just höll på att stänga. Men Google Maps är lite för optimistisk i det här landet. Hastighetsbegränsningarna är så jävla höga. De har satt sig på typ 80 där man vill köra 40 så att man får budgetera lite mer tid. Men ja, du ser, där bak är i alla fall någon slags fästning om det slår. Jag kommer inte hitta det där jävla slottet. Okej, man blir grymt sugen på att ta en bärs om man går förbi ett sånt här ställe som jag gjorde nyss. Sen bara att jag är helt själv. Rätt mycket turister här också. Men det märks mindre. De där andra ställena jag var igår, de är som så små så att turisterna tar som helt över här. I alla fall känns det som att det är rätt mycket locals också. Jag bor i något. Jag är på väg in till den där byn. Men alltså det här var ungefär så långt som jag hade planerat. Nu vet jag att det finns något som heter The Cliffs of någonting. Som jag tänkte åka till imorgon. Och sen något område där högre upp som jag inte kommer ihåg vad det heter nu. Kolla på den här utsikten. Jävligt trevligt. Sen helt plötsligt är det sån här, kolla på den. Undrar om det skulle vara kul att skaffa ett sånt här och fixa upp det. Fan, ett skumby alltså. Det finns inget centrum. Men det finns en hel del pubbar. Nu har jag gått en jävligt länge. Ganska liten payoff. Den där lilla byn där nere, festbyn, var som inte riktigt så mycket att göra i. Jag kan inte bara sätta mig och ta en bärs med massa främlingar så där. Det är inte min styrka alls. Det kan kännas lite ensamt ibland när man inte reser själv. Och så hamnar man liksom så här på, alltså när bed and breakfast där är det som att man bara är hemma hos någon och hälsar på och så har de typ dragit iväg någonstans. Sitter själv där i ett rum. Går lite så här ensligt. Och så sen den där feststämningen som sagt. Men alltså, helt klart att man överlever. Men då kan man ibland önska att man hade någon med sig. På väg till de här Cliffs of Moher. Jag har blivit jävligt van vid att köra på den här sidan av vägen nu. Jag måste säga att det här med att hastighetsbegränsningen är så jävla hög. Det är rätt bra alltså. Uppenbarligen funkar det här, annars skulle de väl sänka det tycker jag. I Sverige blir man så jävla störd på att man vill köra snabbare hela tiden. Här är det snarare tvärtom. Man vill köra lite saktare. Det är som att det blir finare när det är så här lite regnig, dimmig miljö. Det blir spännande att se de där klipporna. Jag har kommit till det här Cliffs of Moher. Det verkar sjukt turistigt. Det kostar 15 euro att parkera bara. Okej, det här var inte så tur. Inte så bra med dimman här. På avstånd är den bra. Nära är den rätt dålig. Men nu är i alla fall här. Det här är säkert grymt. Om det inte är så dimmigt. De har de där korna där. Så det här är privat. Så de bonde typ som har sina grejer alldeles precis bredvid den här. Det är något med sådana här ställen som man kan tänka sig att folk märkte någon gång på 60-70-talet att jävligt coolt liksom natural landmark. Och så börjar de liksom sakta men säkert bygga upp någon sån här turistindustri runt det. Det är nästan nu tycker jag det känns som att det tar bort liksom hela upplevelsen. Även om de där grejerna är säkert rätt coola, typ som sagt Grand Canyon där jag var till exempel, där var det precis så här när man kom liksom till visiting center och där, men där kunde man liksom göra en liten off-piste-resa om man ville. Kan man säkert göra här också. Det är bara det här med det här vädret så är det inte värt det. Så nu, ja i alla fall, vi ska åka tillbaka. Jag tror jag glömde fan min kaffe i bilen. Hur ska man förklara det här du som gick över sina brott? Men sådana här bedrägerier kommer inte. Ja, det är speciellt gräs. Det är som att det är klippt. Kanske det är så jävla mycket folk som går här. Det kan omöjligt vara någon som har klippt gräset. Får akta mig med såna här glasögonen på mig så det är lätt att jag halka. Kanske inte är som den där Cliffs of Moher, men bättre än de i alla fall idag.
Skulle parkera för att kolla på det här vattenfallet. Det var det någon turist som hade parkerat på infarten till någon boendes väg. Hon var jävligt arg. Filmade inte, det kändes okänsligt. Jag kan tänka mig att man blir rätt irriterad på turister om man bor kring de här sevärdheterna. Jag måste bara säga att jag är sjukt imponerad av Irland alltså. Jag har bara varit nedre halvan än så länge, men det är ju så jävligt mäktigt. Jag hade ingen aning om att det var så här grymt. Okej, nu är det morgon. Jag har hittat ett litet berg man kan bestiga. Men det ser lite ut att vara lite halvdåligt väder, men jag tror fan jag drar dit ändå. Lite sugen på att åka iväg från det stället jag bor på. Jag tror de tyckte jag var rätt skum. Alltså. Jag sa att jag nog kommer att gå upp så här mitt i natten. Jag sover ju så jävla konstigt. Jag sover liksom i 2 omgångar. Så jag vaknar typ vid så här 2 eller 3 på natten och så är jag jävligt sugen på kaffe. Så jag liksom måste gå upp och så här smyga mig ut där bland alla rum och sånt där. Så jag försökte som förvarna dem lite för det. Kolla på mig som att jag var helt galen. Men ja, så att jag är inte så sugen på att stanna här. Okej, det var det. Jag tänkte gå upp där. Jag håller precis på att komma till molngränsen. Eller dimgränsen kanske man ska säga. Så tänkte jag fånga lite av den här viewn innan jag går vidare. Ska dit tror jag. Det här blir spännande. Jag tror aldrig jag har gått upp i molnen så här förut. Nu är jag inne i molnen. Ja, det var jobbigare än jag hade tänkt det här. Jag vet inte hur länge jag är kvar. Man ser fan ingenting. Men jag börjar känna mig som de här som dör på Mount Everest när det är 200 meter kvar. Man har gått så här långt är det fan nöjslöst att vända. Snackade jag förut om att känna sig ensam när man reser solo. Det slog det mig just att här känner jag mig inte det minsta ensam. Lite ironiskt med tanke på var jag är. Det är någon galning som har byggt en borg eller någonting här uppe. Helt sjukt. Ja, jag ligger bra på nu. Så upp till stryka någon fot eller någonting. Det vore ju jävligt trist. Så vad fan var det som hände? Det var som att helt plötsligt försvann all dimma. Fan också. Jag undrar om jag ska gå upp igen. Det orkar jag fan inte. Nu är dimman på väg tillbaka igen. Sorry, I'm just capturing this weird fog. Yeah, really cool. So cool. It was all of a sudden it was just totally clear. Yeah. And now it's kind of back to the way it was. I've never experienced that before. Oh, you've been up here before? No, just okay, yeah. ever. I was like walking down thinking, okay, this is a bit of a bummer. And boom. Det var bland det coolaste jag varit med om. Så jävla läckert när det bara försvann sådär. Kolla, så nu börjar man se lite grejer. Nu ser man det där berget också, där jag var. Var någonstans i mitten på det där. Så bara blev det typ som det är nu. Att det bara helt plötsligt var det som att det inte var någon dimma. Jag skulle ha varit där högst uppe nu. Det skulle ha varit jävligt coolt. Så jag var där uppe. Bilen är där nere någonstans. Det är lustigt hur folk ändras när man kommer ner. Ju mer längre ner man kommer desto mindre pratglada och vänliga liksom med folk. Det är rätt naturligt, men det var rätt lustigt. Där uppe så var det som att man kände folk. Jag hade känt dem i flera veckor. Stanna och prata. Sen sakta men säkert längre och längre ner så blev det mer bara hej och så till slut gå förbi utan att säga något. Okej, nu är mina ben som spaghetti. Jag ska till Donegal. Jag vet inte om jag kommer göra så mycket mer idag. Jag blev rätt slut av den där hiken. Och lite tagen faktiskt av det där lite religiösa moment som jag hade där bland molnen. Okej, jag har kommit till Visitor Center för där man ska ta en buss till några klippor. Uppe i norra Irland. Det verkar rätt tomt här. Oj då, de öppnar visst halv.
Här kan man köpa. Det är mycket det kostar. Jag har bara lite tid att slå ihjäl medan jag väntar på att den där visiting center ska öppna. Skönt att stanna upp lite. Kört runt så jävla mycket bilen. Ja, det här stället var väldigt bra. Också bättre ur en turistsynpunkt än det där Cliffs of Moher. Åkte en liten buss på vägen hit, men det var absolut inte lika mycket turiststämning som det var där borta. Oh, do you want to sit here? You're a bit better. Ja, ja, thank you. The coordinates are 7-1 up on the top of it. Ja, ja. There'd be some retired pilots on be telling me that when they used to fly over them, they would check always their instruments to see was it Oh, yeah, yeah. the 7-1, you know, was the Oh. coordinates. I see. Yeah. Yeah, everything here is like an hour, and there's these little villages everywhere, Yeah. like dotted around, so you don't really feel like you're traveling That's very right. far. And Northern Ireland, the villages are every few mile. Oh, okay. You know, not as many in the Republic, but she's in the north, and you know, and the crazy thing about the north, see the villages here. We would know people in every village, but in the north they didn't. Oh, okay. Because you had the religious divide, you know. Oh, I see. But you say you know people in every little village? I would know people all around here. The Really? villages: Glencullen, Kilcarrick, Kilcarrick, Killybegs, Duckanelly, McDonagh. But Really? if you were in Northern Ireland, you wouldn't. wouldn't? Okay. No. Do you ever go to Northern Ireland? I do, yeah. Yeah. Some things are a lot cheaper, like there's no tax on coal. You can go in and buy your coal a lot cheaper. You can buy drink cheaper. Oh, I see. So it's a bit like Norway and Sweden. People go across the border for different Yes, items, yes. which is cheaper. Yeah, yeah. Can I ask you about those? When you drive around Ireland, you see like a lot of lottery signs of like the lottery is now up to like 2,000 euros. Oh, in Ireland, the GAA, you know, the football, Yeah. is like a religion. Oh, yeah, yeah. So yeah. every small town has their own team, Oh, that's what it is. and every one of them runs a lottery. Oh, for the football. Okay. Yeah. So the most prize you might want to be 2,000 or so. Yeah, you yeah, know, yeah. like That's what that. I've seen. I was like, but they, Can't go everyone over it. seems they're very interested in Yeah. lottery here, but so Yeah. it's a football based. Yeah, to be a football. Yeah. But, so why do they call it a lottery? I don't like- know. I suppose they copied from the National Lottery, you know. Oh, okay, yeah. Do you live in this little village or? No, where- I live out closer between Kilcarn and Killybegs. Oh, okay. It's about 8 mile out the road. No. I saw there was a house there for sale, just on that street there. You could buy that. Move closer. Where was it? Just here, on the road there. Oh, geez, well expensive though. Oh, maybe It's it a is. bed and breakfast house. that, Oh, okay, I Does, see. does very well. Yeah. Nice to chat to you. Yeah, great. Thank you so much. Jag är på väg till en klädaffär som ska ha tweedkavajer. Så det kan man ha. Jag tycker det var alldeles för dyrt. De var fina. Ska kika lite. Torg i mitten med en massa butiker runt. Okej, sista dagen. Ska åka typ så långt norrut det går ungefär, tror jag. Vädret är lite dåligt, får se hur det blir. Nu har jag kommit till någon nationalpark som jag inte ska försöka ge på och uttala, men ja, som vanligt så är jag den enda här. Det känns jävla tidigt ute. Väldigt fint och lugnt. Man förstår varför det är en nationalpark. Men om jag ska vara helt ärlig börjar jag få lite overload alla de här utsikterna och spektakulära ställena. Det här var nog en av de bättre, helt klart liksom postcard ställena. Väldigt, väldigt vackert. Helt klart bättre än att gå runt Rosasjön som jag brukar göra hemma. Det fanns en viewpoint där borta. Men det var stängt. Det är inte så mycket. Jag känner att jag är rätt mätt på alla sevärdheter nu som sagt. Nu är jag igen helt själv ute i mitt ingenstans. Men jag tänkte på det att det här med att vara själv, jag känner mig inte det minsta ensam nu. Så alltså det är absolut inget problem med att vara här själv. Det är klart det skulle vara trevligt att vara med en person man känner. Men det här funkar helt okej för mig. Alltså. Inga problem. Det var mer när jag är som när jag var där i den där byn.
Jag tror att jag kanske påminner en mer om nära och kära och sånt där. Om man är bland folk som sitter och typ har det trevligt och dricker bärs. Även den där promenaden jag tog där var ju liksom genom ett område där folk liksom bodde. Och så här villaområde. Jag tror att det påminner mig lite om det där. Och då får man en liten sån här hemkänsla. Hemlängtan. En annan grej är ju om man ska resa själv, som jag nu har gjort i typ 10 år ungefär, så är det rätt bra att ha någon aktivitet. Alltså typ gå på något så här läger eller på någon kurs eller någonting sånt. Eller göra som jag har gjort på den här resan. Att man liksom flyttar på sig. Åker någon roadtrip eller liksom se till att man får nya intryck. Lite grann hela tiden. Något att tänka på om det är någon som är sugen på att resa själv men känner att det skulle kännas lite ensligt. Okej, det här är nog sista stället jag besöker tror jag. Flyget går imorgon. Jävligt coolt, jag vet inte om man ser. Man ser den där prylen som är bakom där. Jävligt coolt ställe.